Janni Sörberg heter jag, kommunikationschef på myndigheten. Håkan Dyring heter jag, kommunikatör på myndigheten. Yes, och vi kommer ju hålla det första passet där vi kommer prata lite grann om hur vi jobbar med marknadsföring, kommunikation. Egentligen inte bara kopplat till expansionen, för det är ju liksom, yrkeshögskolan kommer ju finnas över tid även när expansionsfasen är förbi, så att säga. Så det här är ett jätteviktigt arbete som vi alltid kommer att behöva ägna oss åt. Men syftet med dagen är ju ändå att fokusera på att fylla platser. För det är ju en utmaning som vi alltid har haft i olika delar. Och det tror jag också är en utmaning som kommer kvarstå. Där kommer vi fokusera på att ge er den informationen som vi som myndighet ser, som kan vara lite svår kanske för er som enskilda anordnare att liksom uppfatta. De här övergripande mönstren är ju ändå någonting som vi kan ta till oss i den samlade statistiken som kommer in på ett annat sätt. Och där tittar vi också på hur vi på olika sätt ska kunna kommunicera ut det till er som jobbar med kommunikation och marknadsföring, så att ni också kan ta del av den bilden löpande. Hur går det på det stora hela, så att säga? Finns det några mönster? Hur kan vi hjälpas åt för att göra saker bättre? Ni är ju en ganska heterogen grupp som anordnare, det vet vi. Så att ni har olika förutsättningar att jobba med kommunikation och marknadsföring. Vissa har jättestora organisationer med specialister. Andra får laga lite efter läge beroende på storlek på organisationen. Så att därför så har vi valt att lägga fokus idag väldigt mycket på konkreta tips och att jobba med de verktyg som faktiskt står till buds. Vi kommer tjata väldigt mycket om yrkeshögskolan.se, för det är faktiskt en gratis plattform för er att använda. Vi har växande besöksantal, det är stor exponering för den sajten. Och det ni lägger in där sprids även till andra sajter som Studentum, Alla studier. Det kan vara ganska bra att känna till, för jag vet att det finns lite aggressiva säljtekniker från vissa företag som kanske då påstår att ni kommer inte synas någonstans om ni inte betalar oss. Så är det inte. Så ni kommer få ta del av lite information som vi hoppas kan vara till nytta. Och tycker ni att det blir lite tjatigt, så får ni stå ut med oss att vi upprepar yrkeshögskolan.se, för att vi ser att vi har inte slagit igenom med det budskapet riktigt. Yes, så jobbar MIH. Vi kommer att berätta om den marknadsföringssatsning, eller Håkan kommer att ge lite mer info om den. Stämmer. Som vi har igång nu med, jag vet inte hur många miljoner exponeringar vi är igång med. Väldigt många. Väldigt många. Jag kommer till det i slutet. Yes, jag ska inte sabba din. Får bli en cliffhanger för länge. det har gått bra. Det är många som har uppmärksammat i högskolan. Ja. Yes, expansion. Det här var ju en olycklig bild just idag, men tanken är ju att det här ska växa, och det gör det ju. Och jag tänkte bara börja med att ge en bild av att det här går väldigt bra i nuläget. Mycket bättre än vad vi hade tänkt, faktiskt. Vi har ju en fördelning av platser som ni kanske känner till, apropå den här övergripande bilden. Våra största områden är ju faktiskt ekonomi, teknik och tillverkning, samhällsbyggnad, byggteknik, hälso- och sjukvård samt data-IT. Och det är inom de här stora områdena som vi också märker att de stora utmaningarna finns. Framförallt inom teknikområdet. Men vi ser faktiskt en positiv trend som jag kommer återkomma till strax. Oavsett, som ni ser, andel outnyttjade platser vid start är relativt konstant. Egentligen. Och den verkar ligga kvar även i takt med att yrkeshögskolan blir mer känd. Vi på myndigheten, vi gör ju löpande varumärkesmätningar. Vi har en ny på gång nu i höst. Vi kommer att publicera resultatet i januari, februari, där någonstans, 2019. Men då går vi ut och frågar den breda allmänheten. Har du talat om yrkeshögskolan? Hur fick du kännedom om den? Det här är också intressant kunskap för er att ta del av, så att säga, som ni kan ha nytta av i er marknadsföringsarbete eller strategiarbete. Så det kommer vi att återföra. Men vi ser ju trots att den stadigt ökar den här kunskaps- eller kännedomskurvan, för det gör den. Jag kommer inte ihåg exakta siffrorna nu. Håkan, du får rätta mig om jag har fel, men jag tror vi ligger någonstans mellan 75 och 80 den senaste bland potentiella studerande när det gäller att man har hört talas om eller känner till yrkeshögskolan. Och då snackar vi den här härliga urvalsgruppen bred allmänhet. Det kan vara liksom alla i hela landet.
Men ja, en konstant utmaning som sagt var. Så att jag, som jag sa i början, jag tror det här är frågor som vi kommer att behöva jobba med över tid. Oavsett hur mycket vi växer eller, ja, ni förstår. Och det här är inte heller någonting som vi som utbildningsform är unika i. Det ser likadant ut inom alla eftergymnasiala utbildningsformer. Det är också viktigt att komma ihåg. Ibland får vi också den här låsningen att det bara gäller YH. Men det är inte så. Jag kommer att prata lite grann om det längre fram. Att högskolan till exempel i Sverige har utmaningar som påminner en hel del om våra utmaningar. Både när det gäller att rekrytera in grupper men också tomma platser. Ja, och det här är då en liten illustration av detta som när jag går ner på område. Och som sagt var, vi ser ju även nu då fortsatt att teknik och tillverkning står ut. Liksom samhällsbyggnad och byggteknik. Och det måste vi såklart hjälpas åt att försöka förbättra. Vi får lite positiva signaler som sagt var. Vi har ju fler utbildningar igång nu än vad vi har haft någonsin tidigare. Men inställda starter minskar. Det här är oerhört positivt och det var någonting som vi blev ganska överraskade. Alltså, man vill ju liksom inte bygga upp förhoppningarna för mycket. Liksom. Så vi blev väldigt glada när vi såg detta. Eller det här är ju fortfarande data som vi får in. Men jag tror det är nu här i dessa dagar som vi på något vis stänger den här möjligheten att skjuta fram startdatum. Och nyttjandegradet av platser vid start är lika eller förhoppningsvis även bättre än föregående år. Och då har vi som sagt var fler utbildningar igång än någonsin tidigare. Yes. De inställda omgångar som då vi har koll på just nu är 44 stycken av maximalt 60. Vilket är jättebra för jag tror max förra året landade vi på 64 inställda. Så nu är vi nere på 44. Men det är som sagt så tekniktillverkning som står ut med 22 av de 44 inställda. Och sen är det då i fallande skala samhällsbyggnad, lantbruk och de övriga områdena som ju alltid är lite mindre. Men det märks ju ändå på ett litet område när folk inte söker. Men trots det, som sagt var, även när det gäller samhällsbyggnad och byggteknik ser vi ett minskat antal outnyttjade platser. Och där står det 36. Det ska stå 44. Jag skrev den förra veckan. De här 44 kommer igår. Så ni får bortse från den siffran. Jag vet inte om jag ska gå in på det här. Eva-Lena, min kollega, nämnde det ju igår på YH-forum. Men vi har ju haft tillfälligt startbidrag som en sån här hjälp för att komma igång. Och även där går ju då mönsterna igen. Vilka som nyttjar det. Så att det är ju någonting som är känt hos er anordnare, så att säga, den här problematiken. Det bekräftar ju lite grann situationen. Och det gäller ju även då behörighetsgivande förutbildningar. Så mönstret är tydligt på övergripande nivå. När det gäller det högre utbildningssystemet i Sverige och Europa, i vissa delar även hela västvärlden, så är de här mönstren någonting som går igen då. Att det är teknikområdet som har ganska svårt att locka folk. Vilket man kan tycka är lite konstigt egentligen, för vi lever ju i en väldigt teknikpräglad era på något vis. Det finns ju många olika förklaringsmönster och det har ni ju säkert jättegod insikt i, ni som liksom aktivt jobbar med rekryteringen också. Jag tycker inte det finns några enkla svar, det är väl en kombination av olika saker och det börjar ju redan i grundskolan på något vis. Att man tappar både betygsmässigt och ja, intressemässigt för de här områdena. Vet inte om det finns en genusmässig aspekt på det, det gör det förmodligen, det är några som nickar här. Det finns ju en grupp som lyser allt mer med sin frånvaro i högre utbildning. Inte bara i Sverige utan även i hela västvärlden. Och det är ju yngre män, framförallt utanför storstadsområdena. Ingen utbildningsform lyckas plocka upp dem. Och många av dem går ut gymnasiet med ofullständiga betyg också.
Och det här är ett större samhällsfenomen, ett större problem. Som sagt, jag tror inte det finns några enkla lösningar, men jag tror alla sitter väl inne med kanske en liten tårtbit kunskap när det gäller det där. Och vi är jätteglada för att få återkoppling från er där. Vad ni liksom ser. Vi lyckades rå på den här utmaningen genom att göra så här och så här. Eller vi har testat de här sätten. Vi är jättenyfikna på att höra hur ni jobbar med det här. Än så länge så är väl kvinnor inte överrepresenterade inom yrkeshögskolan. Men det börjar ske en liten rörelse. Inte som på högskolan dock, för där börjar siffrorna nästan luta åt, jag tror, 65-35. Alltså 65% av de som pluggar på universitet och högskola i Sverige idag är kvinnor. 35% är män. Och det där liksom fortlöper ju även i examensstatistiken sen. Vi är inte där på YHN, men vi får ju verkligen hålla ögonen på det och försöka liksom på något vis aktivt motarbeta det. Yes. Det är det där med att locka nya grupper också. Där har vi tänkt och läst och läst och läst och pratat med branscher, pratat med forskare, försökt att liksom förstå. Hur gör vi? Det finns ju många som säger, ja, men man ska göra detta, men huret brukar alltid vara ganska så lite text på. Det står inte alltid så mycket, det är inte så mycket bra konkreta tips. Så det är vi också jättenyfikna på. Har ni erfarenheter? Vi har försökt tänka lite så när vi har bjudit in dagens talare. Det ska bli jättespännande att lyssna på. Efter mig och Håkan här så kommer anordnare att hålla några pass där de berättar om hur de har lyckats med att rekrytera, trots att oddsen ser ut som de gör. Och förhoppningsvis kan liksom dela med sig av saker som ni kan ta med er hem och bara säga, men det här kan vi också testa. Vi har testat, och det kommer Håkan berätta lite mer om, i dialog med tidningen Veckorevyn faktiskt, och Teknikbranschen, eller hur? Ja, precis, det stämmer. Jag skulle kunna lägga till där också nya grupper. Jag pratade med en person uppe i Norrland. De har stort behov inom industrin att rekrytera, och de tittar på personer som arbetar inom vården. Hur kan man locka liksom personer i vården över till industrin, alltså att yrkesväxla? Så det kan också vara ett sätt att liksom vända sig till människor som med en annan bakgrund då kanske. Ja, men precis. Och jag var på besök i Dalarna i Leksand för några månader sedan, där de också berättade några teknikföretag där att de hade just siktat in sig på äldre kvinnor med bakgrund. Ja. Jag tror inte det var vård, men det var ett annat område. Ja. Just för att se, skulle inte de kunna passa här, eftersom det finns ju mycket färdigheter som funkar. Ja, men precis. Industrin idag innebär ju inte bara tunga lyft och högt tekniskt kunnande och så, utan det handlar ju mycket om att arbeta med människor. Och det är många personer inom vården som har de egenskaperna då, med miljötänk och samarbetsförmåga och intresse av att arbeta med människor och för människor. Precis. Och jag kommer ihåg ett bra tips vi fick från Teknikbranschen. Det var just så här, vi söker svetsare. Vi vill inte ha fulsvetsare som har testat på sin EPA-traktor i garaget. Vi vill ha kvinnor som är duktiga på handarbete, för vi vill finsvets handlar om nu. Så de har aktivt gått ut och försökt fånga in kvinnor som tycker det är kul med sticka till exempel, virka, den typen av finmotoriska liksom, fritidsintressen. Gör sig jättebra i Teknikbranschen idag, eller delar av den. Så att just öppna upp för att det kanske finns grupper som har förkunskaper som gör sig jättebra just inom det här yrkesområdet. Yes. Men som sagt, det här är en större trend då. Dels med den här liksom genusmässiga aspekten att få tag på de yngre männen. Men också att försöka då tänka i lite nya banor. Och det här slår ju då också igenom lite grann när man då försöker jobba med marknadsföringen. Vilket tilltal har man egentligen? Vilka bilder använder man sig av? Är det män i liksom, overall man kör? Ja, då lockar du faktiskt kanske bara vissa grupper. Är du ute bara i vissa typer av facktidskrifter och säljer in annonser eller köper annonser där, så att det bara exponeras för vissa grupper? Kan du tänka på ett annat sätt? En sak som vi har börjat grunda mer och mer över när det gäller just gruppen yngre män i glesbygd, som vi har fått tips om, det är ju e-sport av olika slag, som börjar bli väldigt stort i de grupperna, eller som är väldigt stort i den gruppen. Att vi ska försöka sponsra och på olika sätt komma in i de sammanhangen och exponera yrkeshögskolan. Tänker att vi
kanske kan skapa ett YH-spel. Nästa steg. Ja, som sagt var. Lite konkreta tips och tricks som vi kommer att dela med oss av under dagen då. När det gäller yrkeshögskolan.se så, som sagt var, vi ser en stadig ökning av besöksantalet. Om vi jämför perioden juli-oktober i år med samma period förra året så har andelen besökare ökat med nästan 40%. Det händer ju någonting, vad ska jag säga, alltså när det börjar pratas om expansionen av yrkeshögskolan så började ju politiken kommunicera yrkeshögskolan på ett nytt sätt som man inte har gjort förut. Vi har märkt av det ganska mycket. Vi märker av det på, vad ska jag säga, journalister är en grupp som vi har haft lite svårt att nå ut till. Jag vet inte om ni delar den erfarenheten. Yrkeshögskolan har inte varit top of mind för dem och det har varit lite krångligt att sätta sig in i, de hinner inte. Men förra, inte nu i somras, men förra sommaren när Centrum plötsligt började prata om yrkeshögskolan i Almedalen, då började telefonerna ringa helt plötsligt. Då ville man veta, vad är yrkeshögskolan för någonting? Och plötsligt så skrevs det om yrkeshögskolan. Och det här märker bland annat vår pressis av nu. För när han försöker sälja in reportage så är det en helt annan, alltså det är ett helt annat intresse. Och nu börjar vi även få stora rikstidningar och SVT som hör av sig och vill spontant göra inslag om yrkeshögskolan. Det går faktiskt ett sånt på SVT idag. Där vår GD är med. Och de tyckte att det här var så intressant så de ville köra det hela dagen på alla sina lokalstationer, vilket är jättekul. Så att det börjar få lite mer snurr på något vis. Det börjar etableras lite mer. Och det ger ju draghjälp på alla sätt då. Jag måste också säga att när det gäller annonsering och så, så är vi ju också intensivt nedringda på myndigheten i alla fall. På ett sätt som vi inte har varit förut med olika typer av erbjudanden. Och det är också lite nya grupper som börjar höra av sig, nya typer av tidningar. Modetidningar, alltså som vill göra reportage om sånt här, tekniktidningar. Alltså det är jättekul faktiskt. För den här fussen har vi, alltså innan har man ju fått sälja mycket hårdare och känner hur man bara så här parkerat sin kö lite längre bort. Det var det där komplicerade, det funkar som högskola men inte riktigt. Där är vi inte längre. Och när det gäller yrkeshögskolan.se då, med alla de här nya besökarna som vi märker av att vi får, där har vi kört en enkät och det gör vi löpande med start i januari i år på yrkeshögskolan.se där vi frågar besökarna, liksom, har du hittat den informationen du söker, tips på vad du skulle vilja läsa mer om, vad saknar du för någonting? Alltså vi vet ju alla att de tycker att det är lite krångligt med det här att man ska klicka sig vidare i fler led och det är lite svårare att förstå ansökningsprocessen. Och som, jag vet inte hur många av er som var på YH-forum igår, men Thomas sa ju det att vi har börjat titta på, eller vi gör en utredning kring det här med central antagning. Och det är ju inte så lätt för att man riskerar ju, vad ska man säga, det är en fin balansgång. För man vill ju inte heller ta bort det som är unikt med utbildningsformen, det vill säga att vi inte har ett centralt antagningssystem. Så där får man ju vara superförsiktig. Men vi tittar ju på, finns det något steg i det som man skulle kunna förenkla med en gemensam ingång på något sätt. Vi har ju privata aktörer som ger sig in på den marknaden och vi märker att det finns andra privata aktörer som också är intresserade av att ge sig in på den marknaden. Så är det någonting som vi kanske behöver göra någonting åt. Men för att göra det så enkelt som möjligt för de som besöker så har vi några tips. De står där ute på tavlan och vi kommer gå igenom dem i eftermiddag också. Yrkesroller är jätteefterfrågat. De vill verkligen veta så här, vad leder den här utbildningen till? Skriv det överst. Vill du jobba som detta, detta, detta? Läs då den här utbildningen. Det är den biten de har svårt att förstå. Sen vet jag också att vissa har lite svårt att förstå utbildningsnamn. Och där vet jag att vår ansökningsprocess till myndigheten kan ställa till det lite grann. Men när det är mycket så här, vad ska man säga, teknisk information i själva utbildningstiteln, fastighetsskötare med lila certifikat till exempel, då blir de förvirrade för det är så, vadå lila? Borde jag ha ett blått innan? Vad är skillnaden? Då kommer den här oron. Så att ju tydligare man kan vara, desto bättre. Och ni har ju möjligheter via mina sidor att verkligen jobba med informationen på sajten. Ni kan lägga upp film. Med tanke på YouTube-samhället vi lever i så är det många som efterfrågar film. Film är kul. Vi märker väl att allt färre orkar läsa en text. Man vill hellre ha det i filmformat. Så tänk på det, man kan ju spela in en enkel film med mobilkameran om man vill. Det måste inte vara någon påkostad produktion överhuvudtaget. Yes.
Vi har också uppdaterat kommunikationshandledningen. Jag vet inte om ni känner till att det finns en sådan. Den har varit väl gömd på mina sidor. Nu bygger vi om mina sidor, men vi har också tänkt om lite grann. Och var så här, men varför ska den ligga bakom lås och bom? Det är ju dumt. Så vi lägger ut den på mja.se. Har kanske till och med redan gjort det. Ja, den ligger ute under, yes, under publikationer. Ja. Och så ja, kan man då söka fram den i yrkeshögskola i informationsmaterial man kryssar i. Just det, så, ja, jättebra. Där har vi dels då liksom som en handledning när det gäller hur ni jobbar med loggan, hur ni ska tänka när det gäller färger med IH, hur tänker ni när det gäller att placera IH-loggan i förhållande till er egen logga. Men också en hel del har vi lagt till nu, tips och tricks. Just för att inte tappa intresserade studenter som hör av sig, som har sett er utbildning någonstans. Vi kommer att gå igenom det i eftermiddag också lite mer konkret. Sen det här med att dela kunskap. Jag vet ju att ni är konkurrenter i viss mån, men när det gäller just att göra yrkeshögskolan känd så har ju alla nytta av det, oavsett. Det blir ju en bonus som går tillbaka till oss alla på något sätt. Så att ur det perspektivet, jättebra att liksom nätverka och prata ihop sig. Det finns en Facebookgrupp som myndigheten har liksom bjudit in till, och jag vet att det är ganska många som är medlemmar där, som man kan använda till exempel för att starta diskussioner, ställa frågor. Hur har ni gjort i det här fallet? Jag har sett att det är några som gör det. Vill man bli tillagd där, det finns på mja.se. Vi kommer att berätta om det sen i eftermiddag också, men en länk som man kan använda. Och sen så har ju yrkeshögskolan en flitigt följd Facebook-sida också. Vill ni dela information där så gör det jättegärna. Vi har 12 000 följare, så det är ändå ganska många som ser det som går ut. Och där matar ju myndigheten också på med information löpande. Där vi försöker liksom på olika sätt skära budskapet om varför yrkeshögskolan är intressant. Allt från specifika yrkesroller till yrkesväxling till, ja, det är en utbildningsform som ger så himla mycket möjligheter. Och som vi brukar säga på myndigheten, det här är ju inte, alltså det är ju främst en kännedomsproblematik, för att när man väl får kunskap om yrkeshögskolan så är det ju väldigt sällan man stöter på någon som tycker så här, nej men gud vad dumt. Utan de flesta blir väldigt positivt inställda till utbildningsformen, så att det är ju lätt att sälja in den på det sättet. Det gäller bara att förklara och vara tydlig. Och där tror vi som sagt att yrkesroller är någonting som är jättebra att kommunicera. Jag såg en studie ganska nyligen, tror jag var Arbetsförmedlingen som hade gjort det, hur pass få unga människor det är idag som har kunskap om vilka yrkesroller som finns. Alltså det är fortfarande så här polis, brandman, sjuksköterska, doktor. Alltså det är de som är de stora yrkesgrupperna som fortfarande är kända. Och vi, eftersom vi är en snabb utbildningsform, så levererar vi på många utbildningar, eller vet du, yrkesroller som man helt enkelt inte har kunskap om. Och många har ju en väldigt teknisk titel. Så tänk på det. Man kan ha kvar den tekniska titeln, men förklara vad det innebär. Vad är det man kommer att jobba med? Hur kommer en vanlig arbetsdag se ut? Och som Håkan var inne på lite grann tidigare, inom teknikområdet till exempel, ett industrijobb idag är ju inte det smutsiga yrke det var för 50 år sedan. Liksom. Men många har kvar den bilden. Ja. Det är såna saker sitter. Liksom. Och där behöver vi hjälpas åt att förflytta. Ja, det här med yrkesroll, jag kan lägga till ett roligt exempel. Jag pratade med vår pressekreterare här om veckan som hade följt med ut på ett GD-besök på en utbildning. Jag har glömt vilken utbildning det var nu, men han pratade med några studerande där som alltså hade sökt, kommit in, gått på den här utbildningen ett antal veckor och fortfarande inte riktigt förstått vad yrkesrollen innebar eller vad det kunde leda till. Poletten började trilla ner, liksom. men att just det där att satsa på att verkligen förklara vad innebär det, vad kan man arbeta med, vilka möjligheter finns. Precis. En sak vi också gärna vill tipsa om, det är så här, vi vet ju att det är många som lägger hela sin pengapott i den digitala påsen så att säga, och framförallt på sociala medier, alltså Google Ads, Facebook och så vidare. Vår erfarenhet lite grann de senaste åren är att man kanske ska vara lite försiktig med det. Ni får exponering, men ni får bara exponering av de 20% av befolkningen som är med i de här kanalerna. 80% är inte det. Tänk på det. Det är det här klassiska caset som börjar komma upp. Coca-Cola, Pepsi, känner ni till det?
Det vill säga Pepsi har lagt hela sin kommunikationsbudget eller marknadsföringsbudget i sociala medier. Tappat jättemycket marknadsandelar. Medan Coca-Cola kör på med sin tv-reklam och sina billboards. Och plockar i princip allt som Pepsi har tappat. Så tänk på det, det är fortfarande lite grann av den här traditionella masskommunikationen som ändå fångar folk. I synnerhet kanske när det gäller hur man konsumerar media i olika delar av landet. För om det är någonting som vi har sett lite grann nu när vi har marknadsfört under hösten, och kan du få säga emot om du inte håller med, men det är väl att mönstren skiljer sig ganska mycket åt faktiskt. Man konsumerar ju mer digital media, man är mer i de här heta kanalerna, kanske i storstadsområdena. Medan i andra delar av landet så är det fortfarande tv som kan vara intressant, eller tidningar. Ha det med, för det är lätt att sugas med i det här att ja, men nu lever vi i den digitala tidsåldern och alla är på nätet. Ja, fast det är faktiskt inte riktigt så ändå. Så fundera lite grann över hur ni portionerar ut investeringarna så att säga när ni gör det. Det är vår erfarenhet i alla fall. Och sen, har ni frågor, funderingar, någonting ni bara vill bolla kanske? Hör jättegärna av er till oss på myndigheten. Eller om ni har någon erfarenhet som ni tycker så här, det här kunde andra ta del av. Det är några av er som redan gör det och vi är så himla tacksamma för det. Och att vi då kanske kan återföra kunskapen vid olika tillfällen. Men vi vill verkligen uppmuntra till det. Hör av er. Just det, jag var lite grann inne på det här tidigare men jag tänkte att det kan vara bra för er att se också. När det gäller yrkeshögskolan.se så har vi ungefär 75 000 besök i månaden. Det är ganska mycket. Och när ni lägger in informationen på mina sidor så är det också den informationen som går ut i, känner ni till SUSA-nätverket, finns det någonting som heter. Det är ett nätverk som Kära Skolverket har byggt, som de tycker väldigt mycket om. Och så får man inte få kritisera på något sätt hur det funkar. Men det kan man säga att alla stora utbildningssajter prenumererar på det här nätverket. Så att allt ni lägger in på mina sidor, två dygn senare skjutsas det ut via det här SUSA. Också för alla sajter, från studentum till alla studier, ta del av den informationen. Och ni kommer, som ni ser på sajten, på, vad heter det, på en av tavlorna där ute, så 75 000 besök på yrkeshögskolan.se, men i alla studier då, såna här sajter som finns totalt så har ni potential att nå upp till 1 miljon personer. Så kom ihåg det. Lägg krut på att liksom utforma den här informationen. Tänk lite så här Google-smart också. Vilka, vad söker folk på? Om de till exempel är intresserade av yrkesroller, tagga upp de här yrkesrollerna högt upp i texten, för då indexerar Google det också. Och då syns det ännu bättre oavsett vilken sökmotor som informationen exponeras i. Så ha det med er. Vi har skrivit in det här i vår komhandledning, så att ni måste inte skriva ner allt som vi säger nu. Ni får de här bilderna sen också. Och sen, ja, vi kommer ha en lite mer konkret sån här punktlista nu i eftermiddag. Jag var inne på det här tidigare med den här undersökningen och där tänker vi också att vi på halvårs- eller årsbasis ska publicera den informationen på mja.se så att ni kan ta del av den. Vi gjorde det senast i måndags. På mja.se så ligger en artikel, nu ligger den väl inte överst längre, men ganska högt upp som heter Det går bra för yrkeshögskolan.se. Där kan ni också ta del av information som är värdefull för er. Tyvärr kan vi väl se, och det pratar jag med de andra utbildningsmyndigheterna om också, det är framförallt kvinnor som är aktiva. Och kom ihåg också, en av de starkaste eller bästa källorna till kunskap om utbildningsformen är också nöjda före detta studenter. Och där gör ni ju ett fantastiskt jobb för att i våra undersökningar år efter år så är 9 av 10 studerande, den här siffran har aldrig ändrats, 9 av 10 studerande är väldigt nöjda med sin utbildning. Och det har ni ju igen sen också över tid, för då sprider de utbildningens goda rykte. Så kom ihåg det. Det är också en slags satsning på de studenterna som ni har inne i systemet just nu. Ja, Håkan. Ja. Då kanske du vill visa lite konkreta exempel på... Yes. Jaha, här kom de lite där extra. Vad vi har gjort. Japp. Tack Jenny. Då från konkreta tips och tricks till konkreta exempel på en marknadsföringskampanj för yrkeshögskolan som myndigheten har gjort här under hösten då. Och som till viss del fortfarande pågår. Handlar såklart om att öka intresset, kännedomen om yrkeshögskolan och i slutändan så är ju målet att fylla platserna då.
Och när man har ett mål så ska man helst ha en strategi för hur man ska nå det målet. Och så här har strategin sett ut under hösten. Vi har valt att lägga fokus utanför storstäderna. Vi har inte glömt storstäderna, men vi har lagt ett visst fokus utanför storstäderna. Och mycket mot bakgrund av det som Jenny precis har nämnt här då. Att inte tappa bort landsbygden helt enkelt. Och att benägenheten att söka utbildning och så inte alltid är så hög där. Så att det kan krävas extra informationsinsatser. Vi har fokuserat på stora utbildningsområden med hög andel outnyttjade platser. Och statistiken du visade för en stund sedan här på olika sätt handlade om områden. Vi har valt att fokusera på områdena teknik och i viss mån bygg. Vi har inte glömt de andra, men vi har lagt ett visst fokus där. Och här kan då komma med ytterligare ett sånt här konkret tips att på mih.se så kan ni klicka på fliken statistik och där finns en massa fakta och godis om yrkeshögskolan som kan vara bra att ha som underlag när ni gör marknadsföring. Fakta om de studerande och hur de ser ut och vad som händer med dem efter examen och liknande. Och där har vi då också hittat den här statistiken eller så. Tatt den som underlag. Vi har valt en kombination av bred annonsering och riktad annonsering. Och med det menar då bred annonsering, då kör vi stora breda kanaler mot en väldigt bred allmänhet i syfte att skapa varumärkeskännedom, igenkänning för logotypen och grundläggande fakta då om yrkeshögskolan. Medan den riktade, då har vi valt att kanske avgränsa geografiskt eller till en viss målgrupp. Exempelvis har vi haft ett visst fokus på kvinnor då och gärna kopplat till områdena teknik och bygg. Och tidsmässigt så har vi koncentrerat det här då september och oktober för att det ska sammanfalla med sista ansökningsdatum då, även för högskolan. Och den första punkten där svarar ju på frågan var någonstans ska vi synas. Nästa är lite grann vad, alltså budskapet. Vad är det vi ska gå ut på, gå ut med? Nästa, den tredje punkten är huret, alltså kanalen. Och sen är det vem vill vi nå och när i tid vill vi göra detta. Så att var, vad, hur, vem och när är då de frågor som vi har ställt oss när vi har tagit fram den här strategin. Exempelvis så har vi sponsrat programmet Klassfesten. Är det någon som har sett programmet? Ingen? Jo, en har sett programmet. Två har sett programmet. Ja, vi tyckte i alla fall att Klassfest, det handlar ju om kändisar som med sina gamla klasskamrater tävlar i lite olika grenar. Familjeunderhållning på bästa sändningstid, TV4, René Nyberg leder klockan 8. Det började den 18 augusti och gick i 8 avsnitt och vi hade totalt 28 exponeringar då. Och när jag säger sponsring, det kan vara lite intressant att veta. Sponsring skiljer sig då mot vanlig reklamfilm på så sätt att rent juridiskt så anses sponsring ligga på redaktionell tid. Vilket innebär att budskapet måste vara ganska neutralt och icke-säljfrämjande. Så vi kunde inte säga så här, yrkeshögskolan, det bästa som finns eller inte ens alla får jobb eller så. Utan vi fick ha ett neutralt budskap som då blev yrkeshögskolan, utbildningar framtagna av arbetslivet. Och målgruppen då som ni förstår väldigt bred, 15-64 år och man pratar ibland om kampanjuniversum. Alltså hur många personer är det möjligt att nå och då var det drygt 4 miljoner personer, 4,1 miljoner som var möjligt att nå och vi nådde 40% utav dem med den här reklamspotten då. Så 40% har sett ett budskap om yrkeshögskolan minst en gång. 40% motsvarar ungefär 1,6 miljoner personer och vi fick 11 miljoner exponeringar så i snitt har man sett det 7 gånger. Det är då resultatet utav den och det är ju då exempel på bred annonsering. Ett annat exempel där på bred varumärkesannonsering är att vi har varit ute och åkt tåg. Yrkeshögskolan har varit ute på rälsen. Vi har annonserat i tågvagnar via SJ.
Nationellt, de stora matarlinjerna då, Malmö, Göteborg, Göteborg, Stockholm, vidare upp längs östkusten, från Stockholm västerut mot Västerås och Örebro. Så att där har vi då nått ut med ett anpassat budskap utifrån kontext och tryckt på en av de här kännetecknena för utbildningsformen, att det är en snabb väg till jobb och tåg. Ibland i alla fall rör sig ju väldigt snabbt när det inte är något signalfel eller något, men å andra sidan så blir det längre exponeringstid, så att det är en sorts win-win där. Förutom då andra klassen så har vi också just nu faktiskt går vi mot affärsresenärer kan man säga i första klass, där vi har valt brickborden, och om ni jämför den här annonsen då så är det lite kortare, enklare. Man kanske passerar i tågvagnen, medan här sitter man ju mer på plats i 4, 5, 6, 7 timmar tills man blir evakuerad och har tid att läsa i lugn och ro. Och totalt så har vi då nått 5 miljoner kontakter, alltså inte 5 miljoner personer, men 5 miljoner kontakter. Vi har valt då på temat lite mer riktat kan man säga, så valde vi att gå i tidningen Korpen för att nå en målgrupp som vi såg som, ja ni vet Korpen, innebandy, fotboll liknande, en målgrupp som ses som väldigt aktiv, kanske pigg på utmaningar, förändring, yrkesväxla, med ett liknande budskap, samma bild då, snabb väg till jobb. Nu går det inte att läsa, men tidningen finns ute i foajén sen, så att jag kommer att stå där så ni kan gå fram och bläddra och se sammanhanget och läsa annonsen. Också på temat lite mer riktat och det vi var inne på tidigare här, hur kan man nå en viss grupp som i sin tur kan påverka den grupp man egentligen vill nå? Då har vi gått till tidningen Gymnasiet som vänder sig till gymnasielärare i hela landet med en annons, och vi tänker då att lärare såklart har stor påverkan på sina elever, och annonsen finns återigen ute för att igen och beskåda sen. Det jag kan säga här är då att vi lyfter fram också det här kännetecknet att utbildningarna i systemet förändras över tid beroende på hur arbetsmarknaden förändras, och det är ju stora förändringar då som ni vet med digitalisering och sådär, och de yrken som vi känner idag kanske inte finns imorgon, och det är lite det vi trycker på i annonsen, att som lärare kan, när man så att säga ska förbereda sina elever för en framtid som man inte riktigt vet hur den kommer att se ut, så kan yrkeshögskolan vara bra att ha koll på att det är en utbildningsform som liksom anpassar sig efter tiden då. Ett exempel på textannonsering, det finns lite olika sätt att göra textannonser, men dels är det ett exempel på hur vi har liksom gått geografiskt i Västra Götalandsregionen. Lyfter fram kvinnor och teknik, och här lyfter vi också då fram engagerade arbetsgivare som vittnar om behovet och hur bra den här utbildningen är, och liksom på så sätt ska det förhoppningsvis göra läsaren mer lockad att söka utbildningen. På temat textannonsering så har vi gått i rätt så stora kampanjer på Expressen.se, avgränsat till Norrland, och vi pratar mycket om teknik och byggutbildningar, och här är då ett exempel på en artikel som i sitt textinnehåll och bildval och så riktar sig till kvinnor, och på det som du var inne på då, Jenny, med att vi pratar om vilka egenskaper som industrin exempelvis eftersöker idag. Och vi fick då på den här artikeln 1,5 miljoner exponeringar och drygt 1400 unika bekräftade läsare då. Det var ett litet tag sedan jag fick den 25, så det har säkert ökat lite grann sedan dess. Och väldigt lång lästid. Benchmark som det heter ligger på 2-2,5 minuter, och här är det då 3,5 minuter som man har ägnat åt denna. Och den har även delats i ganska hög omfattning, så att det är rätt så många personer som har delat. Om man tänker att varje person har kanske 100 eller 200 i sitt Facebook-nätverk eller så kan man räkna om det där och komma fram till en 3-4 000 extra kontakter så att säga, som vi då egentligen inte har köpt, utan på grund av att man har varit intresserad och velat visa denna för sina vänner. Veckorevyn, som du var inne på också, en liten rookie i sammanhanget, väldigt spännande kanal som har slagit väldigt väl ut faktiskt. Tydlig målgrupp. Vi har annonserat både i
tidningen och på deras sajt. Och de har lite olika ålder. Tidningen, något yngre personer. Sajten, 30-ish, 30-plus. Och här har vi då också gjort en så kallad native. Det är en textannons, men som smälter in i det redaktionella på ett annat sätt. Och öppnar då upp återigen för läsekretsen att liksom förstå att det här med teknik och bygg och IT och så skulle kunna vara ett alternativ. Även om man kanske inte har tänkt den tanken eller har den bakgrunden idag. Och här fick vi då 5,500 unika läsare. Det har kanske tillkommit några sedan dess, men det är enligt Veckorevyn själva och Bonnier då väldigt bra. De brukar ligga på 3 000, kanske 4 000 i bästa fall. Vi fick 5,500. 10% av dem klickar sig vidare in på yrkeshögskolan.se. Så 500 ungefär då som gick vidare in för att söka efter utbildning. Och även så gav det ett eko på redaktionen att de blev så överväldigade av det här resultatet så de började tänka att liksom, vi kanske ska skriva mer om jobb och karriärfrågor för vår läsekrets och inte bara så att säga smink och mode då. Så att de är själva positivt överraskade och nöjda med kampanjen. Så det är alltid roligt när de som säljer också är nöjda om man säger och att det kan påverka dem. Och det här är också exempel på hur man kan jobba med språket. Det ligger kanske inte naturligt för mig att tala i de här termerna, men det gör ju Veckorevyn väldigt bra då. 2019, året du byter karriär, 4 tips som peppar. Så de är liksom bra på att anpassa det till sitt format också. I tidningen så valde vi en mer varumärkes relaterad annons kan man väl säga, präglat på loggan och grundläggande fakta. Hållbar framtid. Försöker tilltala målgruppen där lite med miljötänk och att yrkeshögskolans utbildningar och hela systemet är väldigt hållbart då. Så här, sammanfattningsvis, och nu kommer den cliffhanger vi hade innan. Hur många kontakter eller exponeringar? Det är ju inte att förväxla med antal personer då, men över 21 miljoner bekräftade liksom exponeringar för ett antal olika personer har då mötts av yrkeshögskolans budskap till en kostnad av 6 öre per styck. Så det behöver inte vara dyrt. Och som Jenny sa, vi kollade statistik. Besöken på yrkeshögskolan.se då har ökat med 37% om vi tar kampanjperioden juli-oktober och jämför med 2017.